Linjär regression bygger på räta linjens ekvation som vi nyss hörde på kolla på. Och det här är någonting som man gör uteslutande med digitalt verktyg. Så vi ska använda oss av GeoGebra i det här. Så vår första grej vi ska göra är att anpassa en rät linje till värdena med hjälp av räknaren och bestämma linjens ekvation. Och linjens ekvation, det vet vi att det är y lika med kx plus m. Så vi ska hitta k och vi ska hitta m för den linje som går så bra som möjligt genom alla de här punkterna. Så vi hoppar direkt in i GeoGebra. Så nu är vi inne i Classic, det vi brukar gå in i som vanligt. Nu ska vi använda en annan sak och det är kalkylblad. Så vi klickar på kalkylblad, får upp en sån där med massa rutor. Sen ska vi skriva in alla x-värden i A-kolumnen här. Så då kollar vi vad vi hade. Vi hade 1,7 och 2,1. Så då skriver vi in det. 1,7. 2,1. Så det var x-värden i A-kolumnen och B-kolumnen vill vi ha y-värdena. Så 7,5, 8,3. Så då har vi fått in de värden vi vill ha. Då markerar vi alla värden. Och så sen går vi på diagrammen här uppe. Den knappen och så trycker vi på den och då står det en variabels analys, två variabels regressionsanalys och det är den vi ska ta. Så då trycker vi på den och då ritar den in i ett koordinatsystem de punkter som representeras av de här x- och y-koordinaterna. Då ser det ut så där. Då vill den att vi ska välja regressionsmodell här nere. Det står ingen och då vill vi ha linjär för det var ju en linjär ekvation vi skulle få fram. Så vi trycker på den. Då ritar den upp en så bra linje som möjligt med tanke på de här punkterna och att den ska vara en rät linje. Sen står det grejer här nere. Y är lika med 2,9061x plus 2,3045. Så det här är ju våran ekvation för räta linjen. Så då kan vi skriva in den som svar för oss. Om vi ska avrunda till två decimaler säger vi, för det är ofta det brukar vara. 2,91 och 2,30. Så vår linje är y lika med 2, nej, det där blev en 3. 2,31x plus 2,90. Eller var det tvärtom? Min är inte på topp. 2,91, 2,30. Så 2,91. 2,30. Och här har vi vår ekvation för linje. Som sagt, bara digitalt hjälpmedel som vi ska använda det här. Vi ska inte göra det för hand. Så vi tar en läsuppgift till. Någon som kollar på lufttryck. Att den ändras med höjden över havet. Och då kommer man fram till de här mätvärdena. Att en viss höjd över havet, till exempel 42, ger ett visst lufttryck 1008. Beskriv sambandet mellan lufttryck och höjden över havet med ord. Och då kan vi kolla så här, okej, ju högre upp man kommer, här, ju högre upp man kommer, desto lägre blir lufttrycket. Så det kan vi ju skriva som förklaring. Ju högre över havet. Det medför
ligger det. Så det är sambandet med ord. B. Bestämmer jag vad räknaren ekvationen för den räta linjen som bäst beskriver. Okej, nu är det ekvationen för den räta linjen igen. Så att då ska vi ha y lika med kx plus m. Vi ska hitta k och vi ska hitta m. Och då gör vi det med GeoGebra igen. Då kan vi trycka på ladda om hela sidan. Kommer från början. Så går vi på kalkylblad och så sen matar vi in alla värden som vi har. Då ska jag passa på att ta en bild så jag kommer ihåg de här. Jag behöver inte byta hela tiden. Så vi hade x-värden var 42. Och 236. Och så lufttrycket var 1008. Sen 2. 995. 992. Och 984. Markerade vi värdena. Och på diagrammet, två variabels regressionsanalys. Där ritade vi prickarna. Regressionsmodell. Ni vill ha linjär. Och då ritar han in linjen också. Och vi får värdena här nere. Så vi fick minus 0,12 och 1013,22. Med minus 12 x plus 1000 innan glömt bort 1013,22. Så där har vi sambandet. Vilket är lufttrycket vid havsytan? Och vid havsytan där det är ju där höjden över havet är 0. Det är alltså här uppe. Då ser vi ju inte här vad det blir. Men vi kan ju kolla det här för det är m-värdet. Så det är 1013. Jag tycker det räcker att vi avrundar till 1013. Cirka 1013. Och då är det där enheten hektopascal.